kärlegur och välkomna till den här informations- och information och instruktionsvideon om tisdagsmötet som vi har den 10/12. Ska vi se här. Syftet är ju att lära oss om ett nytt sätt att ge läxor på genom att praktiskt prova på det vi har sett och hört om på föreläsningar om IKT. IKT, informationskommunikationsteknik. Och det var ju då på globala gymnasiet i Råsunda. Ni har fått som läxa nu att läsa eller att kolla på det här videoklippet inom mötet samt att ladda er dator och ta med den till mötet. Jag skulle även vilja extra här. Även vilja att ni tar med er en sladd som går från er mobil till dator. Så att ni kan föra över filmerna ni kommer spela in. Här har vi då schemat för eftermiddagen. Vi kommer börja med fika såklart och snacka skit i 15 minuter medan vi dricker kaffe. Sen kommer jag informera lite grann och sedan kommer ni börja arbeta i grupper. Och 16:30 så är det återsamling i konferensrummet och senast 17:00 så säger vi hej då. Grupperna som är de här. Vi har 1. Go Britannia med Nina, Kirsti, Åsa, Simon och Karin. 2. Stick it to the man med Anders Heff, Matilda, Liselott och Jan. 3. The Drugs Don't Work med Christer, Aisha, Birgitta och Magnus. 4. Nature Rocks med Hamid, Tobias, Resan och Marie. 5. Live Hard, Diane med Lena, David, Violet och Eva. Och sen som nummer 6, Runfree, det är då jag och Britta som kommer röra oss mellan grupperna fritt här. Och vad ska jag då göra i de här grupperna? Jo, ni ska arbeta
utifrån det här schemat som jag har gjort upp. Där jag ska hinna med så många punkter som möjligt. Vi ska cykla till och klara en punkt. Och om någon i gruppen är duktig på det här, kanske redan gjort och kan det här, så hjälper hen resterande i gruppen så ni hjälper varandra tills alla är klara med en punkt och då går gruppen vidare till nästa punkt. Om vi tar som exempel här punkt 1. Skaffa ett Gmail-konto, vilket betyder att ni automatiskt får ett YouTube-konto. Så hjälps ni åt där och fixar det. Och när alla är klara så går ni vidare till 2. Det här förstår ni säkert jättebra. Men jag tänkte hoppa vidare till 4 där det står gör ett eget klipp med information om något från ditt ämne. Videon ska inte vara mer än 5 minuter lång. Därför ni ska prova på att göra en sån här och ge ut en sån här läxa där eleverna då innan tittar på en film med information och instruktioner om vad man ska göra och sen när man kommer till lektionen så ska man vara förberedda och kunna sätta igång och arbeta direkt. För de som inte har gjort läxan så blir det då att för de som måste ha sett sig och kolla på den här filmen i början av lektionen när som andra sätter igång